För ungefär en vecka sedan så var sångerskan och feministen Sara Larsson med i Sommar i P1. Ett program där ett flertal kändisar med varje år och pratar om vad de vill i 1,5 timme. När folk pratar om Sara Larsson som artist så är det många som tror att hon har arbetat sig till sitt kändisskap. Efter det här programmet så kan vi nu konstatera med erkännande att så inte var fallet. När redan hon var 9 år och var med i Talang i TV4. Och 2 år senare, när hon var 11, så fick hon hjälp av kändisen Laila Bagge. Vilket ledde till att hon 2009-2010 fick sin egna tv-serie i TV4. En så kallad karriärklättring bestod med andra ord först av en annan kändis kontakter och numera att folk skriver om hennes twittrande istället för om hennes musik. Dessutom ljög hon om sin pojkvän och sina kompisar om hennes skivinspelningar med försvaret att hon ska inte behöva introducera sig om det känns. Jag måste tillägga att jag inte riktigt ser resonemanget i det här försvaret. I alla fall, efter den drygaste 10 minuter långa inledningen jag någonsin har hört på någonting så börjar hon alltså prata om feminism som är huvudämnet. Då börjar hon med att påpeka att folk brukar tycka att feminism är lika dåligt som rasism. För att betona detta så spelar hon en låt av Adam Tensta som hon även flera gånger har försvarat på Twitter då han flera dagar innan hon var färdig med inspelningen enligt hon själv hade anklagat Louise Bodin för att vara rasist i TV4 för att ha använt ordet neger. Inte nog med att hon har bett om ursäkt för detta flera gånger tidigare. Han är också känd för att använda den mer extrema engelska versionen nigga i sina låtar. Hans enda problem med andra ord i det här fallet var att någon med fel hudfärg hade använt ordet. Han är också känd för att ha kvinnonedvärderande texter i sina låtar. Så han är med andra ord en rasist och en sexist som försvaras av någon som anser sig vara emot just det. Sedan så rabblar de på över hur patriarkalt där mansdominansen i sektorer med väldigt lite inflytande generellt. Såsom ekonomi, finans, sociologi och religion. Och även politik såklart, fast det är ju inte några som helst problem för kvinnors rättigheter i samhället som jag delvis kommer att ta upp snart. Att de kvinnodominerande sektorerna innefattar arkitektur, justitie, omsorg och pedagogik och så småningom även ekonomi, vars mansdominans som jag tycker är ett väldigt stort problem, och vård. Alltså sektorer där personal har mycket större inflytande över vad folk tycker och tänker i olika åsikter och har större inflytande över människors privatliv. Det är inte ens värt en fotnot för henne. Jag skulle väldigt gärna vilja träffa den sociolog som har inflytande över samhället mer än vad en lärare har. Naturligtvis försvarar hon också sitt manskap med att hon hatar män i grupp och inte kan hata alla män för att hon älskar sina manliga släktingar och sina killkompisar. Och att det är okej att hata män som grupper bara för att ett fåtal hatar kvinnor. Såklart spelar det ingen roll att kvinnohatare är nästan till icke-existerande enligt den logiken. Om man inte kan hata alla män för att man har manliga släktingar och manliga kompisar kan man inte hata kvinnor om man har kvinnliga släktingar och kvinnliga kompisar. Det finns ju nästan ingen i Sverige som har varken mamma, en syster, någon annan kvinnlig släkting, någon kvinnlig kompis och som är homosexuell. När hon säger sig hata specifikt är machokulturen, för samtidigt som hon vill att alla ska tycka om henne bort från en feminist och inte bry sig om vad de står för, så är det okej att hata alla machomän bara för att de är machomän. Även de machomän som försvarar små barn från pedofiler i rättegångar och dylikt, de ska naturligtvis också hatas bara för att de följer machokulturen. Och alla kvinnor som också finns inom machokulturen, ja, de ska kvinnor inom machokulturen ska ju naturligtvis inte omnämnas enligt hennes. Fast så är det ju. Och jag antar också att de inte ska hatas enligt henne, för de är ju kvinnor. Att fler män än kvinnor tar livet av sig är det enda faktiska samhällsproblem hon tog upp. Enligt henne har detta med att göra med att machomän uppmuntras att inte prata om sina känslor. För som vi alla vet så tycker vänner att det är okej när en vill ta livet av sig. Och att de inte ska prata om det på grund av principskäl. Det kan ju inte ha att göra med saker såsom att misshandel mot män i hemmet är lika förekommande som den mot kvinnor.
Fast det oftast rör sig om psykisk misshandel. Den statistiken stämmer ju inte överens med feminismens påståenden. Det kan inte heller ha att göra med att sexismen mot män i samhället är lika förekommande som den mot kvinnor och att detta ignoreras av den typiskt feministiska median. Det kan inte heller ha att göra med att det politiska stödet till mansjourer är icke-existerande och att det inte anses lika allvarligt och juridiskt att mobba män som kvinnor och att det nästan är omöjligt att bli pappa utan mammans tillstånd. Det stämmer ju inte med att det skulle vara ett samhällsproblem att politiken är mansdominerad. Och så är kvinnor mer anledning att vara rädd mot främmande män på gatan och anta att alla män är misshandlare, i alla fall lite hand. Jag ser att bortse ifrån att män står för en stark majoritet av misshandelsoffren när det kommer till att bli misshandlad av folk man inte känner. Manshat leder ju inte till misshandel heller. Och det är ju sant om man bortser ifrån hur accepterat det har blivit att misshandlade är mer utsatta könet gentemot det mindre utsatta tack vare feminismens skeva världsuppfattning och medieuppmärksamhet. Naturligtvis så är det också vårt fel att kvinnor känner sig tvungna att jämföra sig med varandra. Det är också vårt fel att kvinnor trycker varandra till att följa det senaste kvinnligt mode som är designat och sponsrat av andra kvinnor. Och såklart så är det också vi män som ska stå till svars för att domare, som jag ju nyligen sa var ett kvinnodominerat yrke, oftast lägger ner våldtäkts- och misshandelsfall på grund av brist på teknisk bevisning. Och att polisen ibland ställer tvivelaktiga frågor vars relevans den ofta kvinnliga domaren i slutändan beslutar över. Frågor som ibland faktiskt är irrelevanta, men som också ibland är irrelevanta bara för att feminister tycker det. Och även att småtjejer leker med tjejleksaker är också vårt fel. Även trots att mamman brukar ha minst lika mycket inflytande över vilka leksaker som vi köper som pappan har. Och tydligen enligt Sara så har förskolemagistrar och män på fritidshem inte viktigare saker för sig än att diktera vem som ska leka med vad. Och på något sätt skulle detta undergå de kvinnorna som jobbar där. Trots att förskolor och fritidshem brukar vara kvinnodominerade. Efter det så spenderar hon tid med att prata om en afghansk flicka i det patriarkala Afghanistan som fick svälta ihjäl efter att hon blev amputerad och vägrade bli bortgift. Detta är ju med allt allvar väldigt sorgligt och visar på hur låg status kvinnor har i centrala Asien och Mellanöstern. Det är också väldigt sorgligt att sjunka så lågt som att utnyttja en människas död i ett annat land som politiskt argument, för Sara vet lika väl som jag att vara feminist i Sverige inte påverkar missförhållandena i Afghanistan. Utan det är bara för att få folk att ignorera att både män och kvinnor har missförhållanden här i Sverige. Hon fick också med en berättelse om en tågkrasch hon har varit med om. Jag förstår att det var traumatiskt och hemskt, men att hon använder det för att söka sympati i en politisk podcast gör mig upprörd. Jag ser alltid som att det kommer i slutet, för många brukar lägga in något anmärkningsvärt i slutet av deras program. Att det blir lättare för då även distraherade tittare och lyssnare och att komma ihåg vad som har sagts på programmet. Hon använder med andra ord 2 snyfthistorier. En om en irrelevant traumatisk händelse, en om en människas död. Som ett billigt kommunikativt knep för att plocka poäng. Sedan avslutar de med att hon inte bryr sig om vad folk säger till henne, trots att de brukar klaga på folks reaktioner på Twitter, Facebook, bloggen och diverse feministtidningar. Samtidigt så säger jag att även män ska vara med i debatten. Samtidigt så sa hon även tidigare i podcasten om kvinnoförtryckande där med vidriga män som använder samma vidriga medel mot henne som mot manliga kändisar. Vilka band av dem som de tomma hot de är. Faktum är, förutom det att det känns föga seriöst när man hänger ut folkgruppen som begår de flesta hoten istället för de som hotar överlag. Så faktum är att i alla konversationer jag har läst så har de föredragit att dra fram kort som ni vita man vet inte hur privilegierade ni är. Och har envist fast i en ståndpunkt istället för att ha en konstruktiv debatt där hon motargumenterar. Så det hon egentligen säger är: män får bara vara med i debatten om de håller med mig. Slutligen så avslutar hon äntligen hennes podcast med att uppmuntra kvinnor till att stötta varandra. Därför skulle jag vilja avsluta på en liknande not som vänder sig till kvinnor såväl som män. Stötta dem du tycker behövs stöttning, oavsett vilket kön som personen har. Lyssna inte på folk som Larsson som uppmuntrar er att stötta folk för något så litet som att ni har samma kön. Det ökar bara könshatet och könssegregationer i samhället. Låt oss här och nu avsluta debatten om vilket kön som generellt är mest utsatt.
och istället tillsammans arbeta på att förbättra de områdena där det ena könet är utsatt, vare sig det är det manliga eller det kvinnliga. Det är för saker som det som jag är en jävla ekvivalist. Tack så mycket för att ni tittade. Jag hoppas att ni förstod sarkasmen i de första 2/3 delarna av klippet. Om ni har något att tillägga eller diskutera om så får ni gärna kommentera. Men ni får också mycket gärna gilla och följa och dela. Och till nästa gång, ha det bra.